Välkommen till geovloggen. Idag är jag ute och ska utforska ett ödehus som står mitt på en åker. Jag vet inte, jag har sneglat på det flera gånger när jag åkt förbi på den stora motorvägen som går här. Och undrar liksom hur det ser ut. Så idag tog jag mig hit. Jag står nu i någon slags förråd, ser det ut som. Taket håller på att falla in på flera ställen. Jag ska ta och utforska lite mer och se vad som finns. Det här är liksom ingången till någon slags källare. Undrar vad det kan ha varit. Här är någon slags kakelugn. Tänkte vi skulle se om vi kan ta oss upp på övervåningen. Nej, det ser inte så stabilt ut. Jag håller med här nere. Det finns också en hel del andra husgrunder här, så det har säkert varit fler hus här. Sen vet jag att det har funnits en stor laggård några 100 meter åt det här hållet som brann ner för ett par år sedan. Så förmodligen hörde väl allting ihop här. Det har nog varit någon slags stor gård här för många år sedan. Här har vi en till husgrund. Där uppe står någonting också, vi ska gå och kika. Vad är detta? Det vet jag inte. Det var också något som jag inte riktigt vet vad det är för någonting. Vet du vad det är, får ni gärna skriva. Vad kan den där cirkeln vara? Och den här ser ut som något vikingaskepp. Vad är detta för konstig ställning? Mitt ute ingenstans. Va? Vad hade man i den här fyrkanten? Mitt på berget. Det ser ut som en slags järnrör som går i en fyrkant. Fast ute i berget. Märkliga saker. Här är något mer. Som ser ut som någon slags vikingaskepp eller någonting från den tiden. Jag stod där uppe och spanade lite och såg någonting annat här borta.
Vi ska titta lite närmare på det, får vi se. Här är något mer. Det står något på den här som är väldigt svårt att tyda. Jag vet inte vad det står. Märkliga saker. Ja, det var allt från detta ödehus som ligger emellan en motorväg och tågen. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då med er.